tar start om 5 minuter. 5 minuter till start. Kör. Invändigt ett Supernova Liam som öppnar bra ut från kommer 7 Money Matters. Vi lopp i inledningen för 5 Princess Eleonora. In i den första svängen ett Supernova Liam invändigt med 7 Money Matters på utsidan. Galopp längre ner för 2 Sven The Forest Man. Körning där framme mellan ett Supernova Liam och nummer 7 Money Matters. Dessa två har öppnat upp en större lucka ner till 8 Principessa Dock och 9 Kate Silver. Vi upp för att passera 500 meter, kommer till halvvarvet och gör på kilometertiden en 16,5. Har där framme nummer 1 Supernova Liam. Först i andra spår 9 Kate Silver, ryggledaren för 7 Money Matters. Trea på innen 8 Principessa Dock, andra ytter 10 Pizzi Despot, följt av 4 Baron D-Sox. Fjärde ytter 12 Justice, det bakom 13 Lily Ridge, 11 Menard, 6 Erik Jett och 5 Princess Eleonora. Lucka till 2 Sven The Forest Man. När vi kommer upp för 1000 meters passering så gör vi det på tiden 19. Med nummer 1 Supernova Liam med 9 Kate Silver på utsidan. Vi har i andra ytter nummer 10 Pizzi Despot följt av 4 Baron D-Sox. Vi har haft galopp under loppets gång också för nummer 3 Vesterbo Player. Ett Supernova Liam i ledningen ut på den bortre långsidan under press av 9 Kate Silver. Bakom Kate Silver 10 Pizzi Despot följt av 4 Baron D-Sox. Ute på den bort till långsidan, längre ner nummer 12, Justice. Då är vi på gång via tredje, 10 Pizzi Despot som är under avancemang via tredje. Provar att runda tätt, duon 1 Supernova Liam och 9 Kate Silver. Galopp för 4 Baron D-Sox. Ny ledare in i den sista svängen, vi har 10 Pizzi Despot fram i täten. Med lucka till 1 Supernova Liam. Där bakom följer 7 Money Matters, 8 Principessa Dock. Som galopperar, då är det framme nummer 10 Pizzi Despot som ser ut att ha greppet i nuläget. Jagas av 7 Money Matters. Där finns också nummer 1 Supernova Liam. Här kommer 7 Money Matters. Upp som andra sista biten in mot mål. Men det är Mattias Ljuse som inleder. 10 Pizzi Despot. Resultat lopp 1. Här segrade nummer 10 Pizzi Despot och Mattias Ljuse. 2 nummer 7 Money Matters och 3 nummer 1 Supernova Liam. Ordningsföljden 10, 7 och 1.
Pizzi Dispot är uppförd av Jan Johansson och Linda Forsberg ägs av DM Café och restaurang HB. Mattias Ljuse tränar och kör till segern. Segertiden 16:07. Hederspris till segern näst säkert. Debuten avklarad. Senast på Eskilstuna, då blev det en femte plats för Pizzi Dispot. Nu blev det seger i den andra starten. Vad skilde honom idag tycker du Mattias jämfört med senast? Ja, man kände sig rätt fin då också, men vi fick ju tyvärr utvändigt ledande då hela vägen då, så idag fick vi klart vilsamma resa och lite lugnare tempo också då, och då var han ju, ja, han avslutade rätt rappt nu sista 700. Vad är det för häst som du, ja, vad tänker du på när det gäller den här hästen? Vad finns det i? Ja, men det finns en viss kapacitet i han helt enkelt. Det har tagit tid och inte varit stark nog i kroppen och lite mindre till växten, men sista månaden tycker jag bara blir bättre och bättre hela tiden, och framförallt sedan han blev vallakt och så har allt gått åt rätt håll, så tror man får en fin framtid. Så som loppet blev idag, det dröjde lite grann med resultatet, men det var väl inte dig de kikade på, va? Eller hur upplevde du din resa? Nej, det var inte mig i alla fall. Jag var långt ifrån alla andra, känns som. Vad kände du under sista 600? Nej, men det kändes bra. Sen vet man inte vad som kommer bakifrån då. Han är lite flegmatisk så när han ska springa från då, men jag tyckte han gjorde det bra. Flera hästar ut idag, Mattias. Du ska få dra väg till stallbacken igen. Vem har du mest känsla för av de som är kvar? Ja, den som är väldigt hög kapacitet är Swish Brodda där, så vi hoppas att hon fungerar. Då måste ju hon vara med långt framme. Får vi se. Grattis. Ja, tack. Segrefilering får vi av Pizzi Dispot och Mattias Ljuse.